grymma damer och herrar. Jag heter Mattis. Och jag ska börja med att berätta en liten saga. Men det är inte vilken saga som helst. För den handlar nämligen om trolleri. Oj. Han hittade ett jättelångt snöre. Och han tänkte då, vad bra, det kan ju jag sätta i mina byxor. Och så satte han i de byxorna. Men det funkar inte. För det var för långt. Så han gick och snubblade på ändarna. Oj då, det var värst. Vad ska jag göra det här nu då? Jesus. Oj. Vänta nu. Vad är det? Fokus. Fokus. Fili. Jokus. Och plötsligt så var alla tre snörena lika långa. Så Lasse, han fick ett snöre och sätta i sina byxor. Så tog han det och satte och knep åt. Och så sen så fick Hasse ett snöre. Och Frasse, han fick det tredje snöret. Och så satte de det i sina byxor och knöt till. Och sen kunde de alla tre gå iväg och svänga med armarna på det här sättet. Slipsen vill dansa. Ja, det kan han väl få vara med och göra då. Då ska vi se hur det går. Okej då. Är du med, Slipsen? Då kör vi. Ja. Åh. Ursäkta mig, jag blev lite allergisk. Så, och så säger vi det där igen, ska vi se. Fokus, fokus, fili, jokus. Borta! Det funkar! Otroligt! En, två, tre, fyra, fem, sex, sju. Spökena rör sig i kistorna nu. 8, 9, 10, 11 och 12. Nu blir det rock och skrock. Den här fick jag en gång när jag var i ett land som ligger jättelångt borta och som heter Indien. Och i det landet, där bor det massor av trollkarlar. Det bara dräller av dem på gatorna. Och utav en av dem så fick jag den här. Och så sa han, hörru Mattis, du kan ju ta med den här till Sverige och trolla för barnen denne. Ja, det har jag provat med, men det har inte funkat så bra. Så jag har mest fångat fisk med den och sådär, men här känner jag att det är något magiskt i luften. Här skulle det kunna fungera. Oj. Ha! Oj,
lite pinsam avslutning här. Det var länge ner. Så, ja. Så, ja. Snick, knapp, snut. Så var den sagan slut. Så hemskt mycket att tacka. Hej då.